Välkomna ska ni vara till Svea kanal och ännu ett program som heter PM-konspiration. Jag heter Magnus Stenlund och med mig här i studion har jag som vanligt Petra Agapi. Yes, box. Hej. Hej. Vi pratade om Rothschild förra gången och vi kommer att prata om Rothschild igen. Ja. Vi pratade också om att vi hemskt gärna vill att alla ska vi säga, gilla våra program, vill ju alla såklart, men framförallt att man följer oss och trycker på den där följa-knappen eftersom det finns en redan nu tydlig tendens till att vi blir, ska vi säga, en smula skuggade åtminstone på YouTube. Mm. Så snälla kom ihåg det, det är jättekul för oss och förhoppningsvis roligt för er också om ni tycker om våra program. Så tänkte jag också faktiskt inleda med en annan bok som om du vill hålla upp den där så är den där. Så, det här är ju en bok som då är skriven av en av våra följare, Patrik Wallmark. Och jag tyckte den var jätteintressant. Vi fick varsitt exemplar. Vad tyckte du? Jag har inte börjat riktigt än med den här boken. Nej, inte på djupet utan bara liksom skummat igenom lite sådär. Men helt klart intressant. Han skriver ju inte minst om centralbankerna som en viktig källa i ska vi säga, det onda som sen följer i vår tid. Ja. Och det är ju rätt intressant att han gör det. Därför att hans bok handlar ju egentligen om Jesus och den ska vi säga, nya tolkning av Jesus som då det här seminariet som det kallas för då, det är egentligen ett vetenskapligt arbete lett av ganska många och väldigt insatta forskare då i Bibeln. Ja. Och jag tänkte nämna den här just därför att vi hade ju då, vi som är då lite, ska vi säga, lekmän på området, vi gjorde ju, stack fram hakan och gjorde ett helt avsnitt där vi, som vi kallar för den kapade religionen. Och det här är, kan vi säga, möjligen då att man skulle kunna säga nej, vi har fel. Jag tror inte riktigt att det är det Patrik faktiskt säger. Det får han naturligtvis säga emot sen om man vill. Men jag tolkar det så här. Att visst, det som Patrik nu här säger det är att Jesus är inte den som egentligen har förmedlat sin hans budskap under sin livstid. Det är inte den som i första hand är förmedlad via de här breven som Paulus skrev som på 60-talet efter Kristus och som sen då kom till uttryck i de olika evangelierna där man då, ja alltså det handlar ju om ett evangelie som är faktiskt väldigt annorlunda som Johannes evangeliet som kommer sist och som gör om en hel del för att passa in i religionen men även de andra som är då, först kommer Markus och sen Matteus och Lukas som är i slutet på 00-talet då, alltså det första hundradet efter Kristus. Mm. De är egentligen väldigt mycket en skapelse av Paulus förmåga att kommunicera den här religionen. Ja. Och då kan man säga att ja, men den här, vem var den här Jesus då egentligen då? Enligt det här evangeliet, eller förlåt, det här seminariet som man nu har haft och som verkligen har gått på djupet med alla de här tidiga skrifterna, så var han en väldigt jordnära personlighet. Mm. Han var antagligen också analfabet. Och det betyder att väldigt mycket av det som då är förmedlat via evangelierna, det är ett ganska tydligt skriftspråk. Alltså det är inte så en jordnära figur som Jesus skulle ha uttryckt det själv, kan man säga. Och sen kan man då möjligen också säga att ja, men betyder inte det då att de här, vi pratade ju om att de allra första, de äldsta bevarade exemplaren av det som sen blev Bibeln, som man har så att säga, baserat den nya reviderade Bibeln på, de skulle de alltså då kanske vara mer rätt än de här som då har föranlett en enorm massa olika bibelavskrifter som då var bland annat 1800-talsbibeln. Mm. Mm,
det skulle man ju faktiskt kunna tänka sig. Mm. Samtidigt så är det så att den här gnostiska typen av bibeltro, luciferianer. Just det. Brukar så man faktiskt säga om alltså det är helt enkelt en tro på att antikrist är den förstfödde och att det är egentligen han som så småningom ska komma tillbaka i tidens slut och så att säga erövra världen, va? Ja. Alltså gnostiska tron vänder ju upp och ner på väldigt mycket. Mm. Och den var då grunden för det här bibelkonceptet som då de här allra äldsta fragmenten som då är återfunna nu och möjligen då skulle vara det mest rätta. Ja. Men nej, jag kan inte säga att jag riktigt förstår det så att den här gnostiska mystiken, den känner inte jag när jag läser Patrik att det är den som är Jesus. Nej. Alltså det är inte riktigt han. Man, han skriver på ett ställe här att Jesus var också mystiker, men det gör han genom att likställa då en religiös sökare med mystiker, och det är faktiskt för mig två väldigt olika saker. Alltså en religiös sökare som då när han går till Johannes döparen och låter sig döpas, mm. alltså det är där i början på hans, ska vi säga, karriär. Mm. Ja, men han söker efter sanningen och så hittar han en egen som inte riktigt stämmer överens exakt med Johannes döparen. Som bland annat då innebär också att han har en väldigt mycket mer, ska vi säga, mjukare syn också på den här, hur man då får insteg i den här tron som han då står för. Ja, men så kommer då Paulus och det är han som är den stora kommunikatören. Han är alltså enormt skicklig, det säger Patrik också. Det här är kanske årtusendernas duktigaste propagandist. Möjligen då med Goebbels som god tvåa. Ja. Typ. Alltså han är fantastisk på att förmedla det här. Och det som blir lite bakvänt här, för en av de här grejerna som vi pratade om som då också är frågan då om judendomen och judarna ska ses som Guds utvalda folk. Ja. Det finns en väldigt handfast markering avseende det som handlar om huruvida man ägnar sig åt omskärelse i fysisk bemärkelse, på riktigt så att säga, som judarna gör, eller om man kan nöja sig med en inre omskärelse som så att säga visar någon form av, ska vi säga, renhetskrav inför Gud rent mentalt då. Mm. Och det är ju det där senare som väldigt många kom fram till är det rätta. Nu är det så att enligt Wallmarks och Jesus seminariets syn så är det nog så att Jesus ändå stod för den här praktiska bokstavliga varianten därför att han var jude. Mm. Och han såg så att säga inget problem med det. Mm. Men då kommer vi till frågan då om det stämmer överens med den kristna tron som man sen då anammade. Ja. Som Paulus då förmedlade. Och där han, om det nu är så att det är han som ger den här öppenheten. Ja. Som gör det möjligt för såväl romare som grek och för den delen svensk. Mm. Att få vara med i den här klubben. Alltså jag skulle säga att här kommer vi till en sånt där man vänder tillbaka. Alltså det blir en baklänges konstruktion där jag skulle säga att ja, men hade Jesus inte haft Paulus som kommunikatör, då hade kristendomen aldrig blivit en världsreligion. Då hade de gällt judarna exklusivt. För det är precis som Patrik skriver att man hade ju aldrig fått romarna att i vuxen ålder liksom omskära sig. Nej. Det gör ju ont. Ja. Alltså det är farligt. Ja. Det är liksom någonting som inte är bra. Så Nej. Varför skulle man göra det? Mm. Och det här var en av de delar i konceptet som gjorde när Paulus då gjorde om det här till sitt sätt att uttrycka Jesus tankar. Mm. Så gjorde han om det så att det föll de romerska kejsarna på läppen. Mm. Det blev helt enkelt ett mycket mer smakfullt koncept när han hade formulerat om det här. Och det var ju det som gjorde att det faktiskt gick hem. Ja. Och sen kan man dessutom ifrågasätta, okej, Jesus kanske hade då vissa
grejer för sig som då inte riktigt tydligt sätter ner foten när det gäller det här som vi pratar om, ersättningsteologi, där så att säga det här jordiska Israelriket, lyckoriket på jorden, ersätts av ett mer himmelskt rike för alla, där alla troende. Den delen pratade vi om, att det är kanske någonting då som för mig som, och vi som inte är kristna, vi kan ju tycka att det verkar lite underligt att placera in judarna som är icke-troende i den här religionen som centrum och på något sätt upphöjda i en religion där de faktiskt inte tycker om ens Jesus. Mm. Där har vi någonting som Patrik inte tar upp, nämligen de här omnämnandena av Jesus i Talmud. Ja, just det. Som är väldigt negativa. Ja. Så att om vi bara konstaterar att ja, men är vi troende och tror på att alla de här andra, Abraham och alltihopa det här, att det hade en mening, att de blev verktyg för Gud och alltihopa. Varför skulle man inte då på samma sätt kunna tänka att Paulus också var ett verktyg för Gud för att föra ut det här till jordens alla befolkningar? Mm. Jag vill inte gå för långt i det här, för jag är naturligtvis som sagt var delvis på avstånd här. Ja. Jag är inte troende och jag tror inte riktigt på de här att man är verktyg för Gud och så. Nej. Följaktligen. Men om man nu har den tron så tycker jag att det är ganska naturligt. Och då kan man å andra sidan istället så kan man börja resonera kring, ja men vänta, är det inte precis det som också romersk-katolska kyrkan har ägnat sig åt? Bibeltolkningar som de tycker är rätt. Mm. Vad är det för skillnad? Ja. Jo, skillnaden är väldigt enkel. Och det är den som, jag är ju utbildad jurist, jag kan konstatera att det finns ingen skriftlig källa som är totalt komplett uttömmande när det gäller allting. Nej. Så vi måste alltid tolka texterna. Mm. Och det som är skillnaden mellan att tolka den så som den protestantiska tron här gör, och så att säga den här öppna religionen där inga hemligheter är i grunden. Ja. Och där man då ändå kommer fram till att kyrkan är oss. Det är församlingen som är kyrkan. Det är vi som är Kristi blod och lekamen. Det är vi som så att säga utgör den här helheten. Det är inte kyrkan som en institution över oss, som den är i katolicismen. Mm. Ja, men då är väl det en tolkning som rimmar oerhört väl med den här Jesusfiguren som det här seminariet nu har kommit fram till och som Patrik då själv känner sig hemma med. Va? Mm. Jag tycker att det är en tolkning som är väldigt enkel, för den ligger rakt i linje. Mm. Det är mycket, mycket svårare, för att inte säga direkt bakvänt, att tolka det så att vi ska plötsligt få in en påve. Vi ska ha in bikten här. Bikten, vad kommer den till för? Jo, men det är, vi pratade om hemligheter i förra avsnittet. Mm. Vilken fantastisk metod att få alla hemligheter avslöjade för sig. Va? Uh-huh. Ja. Och vi har den här skärselden som också är ett begrepp som är helt hämtat från någonting helt annat. Det finns inte i Bibeln. Mm. Skärselden som innebär då att det här förstadiet till helvetet där, för att vi ska undvika att bli kastade in i evig fördömelse, så måste vi be våra Ave Maria. Va? Det är Jesus moder som inte var en gudinna på något sätt enligt den rena Jesus Kristus tro, men som blir det i katolicismen. Mm. Och som på det sättet faktiskt formulerar om den här religionen på ett mycket, mycket klart och tydligt sätt till någonting helt annat. Mm. Någonting som stämmer mycket bättre med de här ursprungliga mesopotamiska och sådana tror som kommer från sumererna ursprungligen kanske. Va? Mm. Och det är bara som då ateist vill avsluta den lilla tankegången med, som ni får tycka vad ni vill om, det är det att jag kan mycket väl ställa mig vid sidan om och konstatera att det kanske är de här sumererna som ändå hade rätt. Alltså det är inte för mig självklart att Jesus skulle ha rätt, att Jesus Kristus och den tron är den rätta. Nej. Det är ju inte det nödvändigtvis, utan jag säger bara att det är en tro som ändå har många sympatiska drag och som
så att säga gör att väldigt många människor känner sig hemma i en positiv, ett positivt tänkande. Mm. Det ger en bra, så att säga, moral, samhällsmoral, ett bra sätt, en etik som stämmer väldigt väl med hur, alltså lutheranerna har väldigt mycket gemensamt faktiskt med, som jag hoppas vi kan prata om senare, den fornordiska moralen. Ja. Den stämmer väldigt väl överens, så att jag tror inte alls att det är en slump att Luther och hans sätt att tänka fick fäste just här i Nordeuropa. Nej. Och det är också, tycker jag, jag ska bara avsluta med det, för det är faktiskt också en rätt fantastiskt sammanträffande, kan man säga. Där att de här kasarerna som vi pratade om i förra programmet, som drevs ut ur sitt rike av ruserna. Ruserna var ju svenskar. Det var ju de svenska vikingarna som drev kasarerna ut ur sitt hål, på säger. Den tiden när vi hade lite stake, eller? På den tiden, ja. Ja. Och sen är det så att Gustav Vasa, genom att ta till sig den lutherska tron, han blir ju också en oerhört viktig del i det bålverk mot katolicismen som då bildas i norra Europa. Mm. Även om England naturligtvis har ännu större betydelse, men även Gustav Vasa blir en, och svenskarna blir en väldigt viktig. Ger för historien ett helt annat förlopp än vad de här jesuiterna hade tänkt sig. Mm. Och så kommer då det 30-åriga kriget, inte minst. Och då har vi ju vår Gustav den andra Adolf som slår dem. Alltså, det är ju så att svenskar har haft en oerhört stor roll i att, ska vi säga, jäcka de här människorna i deras, skulle jag ändå vilja spetsa till det lite grann och säga, onda mål. Va? Ja. Det är väl en tanke. Vi stod emot, alltså. Vi gjorde vårt, tycker jag. Verkligen. Ja, så att, men det är i alla fall någonting att inleda då. För det som vi egentligen ska prata om nu då, ja, det är ju den här Rothschilds möjliga connections med djävulsdyrkande. Mm. Och jag har förvisso gjort en ledare på det här en gång i tiden, men det är så att mycket har tillkommit i mitt huvud och i, jag vet att du har också hjälpt till här. Så det är en hel del som man då har fått sig till livs efter det, att jag gjorde den här som kompletterar den här bilden. Det är inte så att det ändras, utan det stärks, men det kompletteras med mycket information. Och Rothschild och satanismen, den börjar sannolikt med sabbatianismen, som det heter. Ja, det är så mycket svåra ord. Ja, jag är ledsen. Vi skulle nästan ha en ordlista på alla de här. Ja, jag är ledsen. Orden. Men det är väl så att man kan inte undvika dem då. För det är i alla fall så den här inledningen kommer till stånd. Det är ju så att vi pratade om det i förra programmet också, att det fanns en, vad ska vi säga, proto-sionistisk riktning som startade redan på 1100-talet. Nu ska vi se, vad hade vi där? Hade jag inte skrivit om det? Jo, han hette Salomon Ben Doji. Och det här är då en man som då försökte se på ett judiskt korståg till och med. Så det här är någonting som man skulle kunna säga att, ja, men där började det. Och det är då någon som med stor sannolikhet har ett ursprung bland de här kasarjudarna. Mm. Men som då har kommit till Europa. För vid den tiden var de redan fördrivna. Ja. Sen är det så att när vi då befinner oss nu på 1600-talet, så kommer det en ny sån här, ska vi säga, han utropar sig själv till Messias, han heter Sabbatai Zevi. Och det han gör är också att han inför då en hel del sån här, ja, kabbala, en speciell form av kabbala som döps efter en rabbin som heter Luria. Ja. Så den här kabbalan kallas för luriska kabbalan. Så det är en massa sån här hokus pokus och talmagi och såna här saker. Och de här får ju då fäste på något sätt i
bland de här kasarjudarna framförallt, det handlar alltså om östeuropeiska Ashkenazi. Ja. Och då är vi med största sannolikhet egentligen fråga, då är det fråga om kasarjudar. Mm-hmm. Jo, för alltså, de har ju, de blandas ju visserligen, men de blandas ju från väst och öst. Ja. Och de som är i öst är fortfarande ganska rena kasarjudar. Ja. Eller i alla fall övervägande kasarjudar. Yes. Så att med stor sannolikhet så är det de som då blir de här sabbatianisterna. Och sen kommer då en efterföljare som, till den här mannen som heter Jakob Frank. Så att den här, det är en ganska, det är en väldigt livskraftig rörelse bland judarna. Vart är vi nu? Ja, Jakob Frank, då är vi i 1700-talet och som det ska visa sig så är vi vid samma tid som Illuminati bildas och den här Adam Weishaupt träffar Rothschild. Just det. Och det ska visa sig att Jakob Frank, han dyker också upp i Frankfurt. Där. Frank i Frankfurt. Ja. Tillsammans med de båda andra. Ja. Det är han som är den tredje hörnstenen kan man säga i den här. Det är med hjälp av honom som de här budskapen förs ut. Och vad är det då för budskap? Ja, det här är Frank. Han är en hedonist skulle man kunna uttrycka det som med ett vackert ord. För att förklara vad det innebär så innebär det att man till exempel ägnar sig åt hustrubyten, sexorger, incest. Han hade sex med sin dotter Eva och med flera av församlingsmedlemmarna. Det låter lite grann som Knutby. Ja, kulten. Sekten. Ja, lite så. Men själva mottot, själva idén, det är att man ska bryta mot alla lagar egentligen. Man gör som man vill. Okay. Så han konverterar till islam och konverterar till katolicism och påstår sig alltså vara någonting helt annat än han är. För hemlighetsmakeri är också väldigt viktigt för dem. Så de döljer vad de själva är men de håller på så här. Och det är enligt då, ja det går ju att sätta en etikett på det här. Det finns en rabbin som heter Marvin, eller hette Marvin Antelman. Och när han skriver om det här så säger han helt enkelt rakt ut att frankism, det är en rörelse av total ondska. Mm. Ja, det är väl inte så där väldigt svårt att instämma i det, för hela grunden går ut på att förstöra så mycket som möjligt. Mm. Förstöra, riva ner, rasera och allting, det finns ingen sanning säger man. Det finns ingenting, inga lagar utan Nej. Du gör som du vill. Och han var dessutom en på riktigt. Alltså han levde ju som han lärde därför att det var så han trivdes. Så det är inte, man kan ju säga att vi kan ju alla vara omoraliska ibland därför att vi frestas att vara det. Men innerst inne vet vi vad som är rätt. Ja. Men den här mannen, jag tror inte att de flesta av oss kan inte leva som en sån här person utan att vi får väldigt dåligt samvete. Mm, han hade inga gränser. Han har inget sånt. Det här är en empatilös person uppenbarligen. Och han gör precis som han vill. Och det är alltså då så att han träffar på den här Rothschild. Och för när han, vilket vi kan sluta oss till. För när han träffar honom i Frankfurt så vips så blir plötsligt Frank väldigt förmögen från att ha varit fattig. Man blir det när man träffar Rothschild. Om man har någonting att erbjuda. Ja. Och det här är uppenbart så att han har det. Mm-hmm. Och Rothschild som då vi pratade om förra avsnittet gillar ju att undersöka sina eventuella rötter i Mesopotamien och sådär. För det har de ägnat enormt mycket utgrävningar åt. Med Rothschild som finansiär. Mm. Men att det här verkligen är någonting som de själva gör. Därför att de anser sig ha egna stamrötter där. Ja. Det, jag ska inte säga att det bevisas. Men det är ett väldigt starkt indikation på det. När man döper ett barn inom Rothschild-ätten till Albert Salomon Nimrod Rothschild. Att döpa någon med detta namn är nämligen en otroligt stark markering mot djävulsdyrkan. Nimrod
kallas i tredje Moseboken 18:21 för Molok. Och det vet vi vem det var. Det vet vi väl alla vem det var vid det här laget. Ja, han som gillade att man offrade barn som han fick äta. Man offrade barnen till Molok. Mm. Och det här är då också så att Nimrod i Bibeln, så var han Abrahams fiende. Abraham, ni vet, Abrahams söner och alltihopa. Det är egentligen rätt otroligt. Varför, om du verkligen tror på judendomen själv och är så att säga trogen, rätt lärd. Mm. Hur kan du då döpa din son till Nimrod? Ja, det blir väldigt motsägelsefullt. För de här, de var verkligen fiender, och det finns många historier om hur de då, ja, man i vissa av dem, eller de flesta, så är det ju Abraham som vinner då, men Nimrod vinner ibland, och det, man har till och med tänkt sig att Nimrod är anledningen till att Abraham vandrar ut från Babylon. Mm. Och den här Nimrod då, han är ju en rebell mot Gud. Det är det som är så att säga hela karaktären. Det är det handlar om. Mm. Ja, så i alla fall. Frank, han kommer då till Frankfurt. Och nu ska vi säga det att i och för sig Weishaupt, han började ju sin bana där i Bayern. Mm. Det är där han också då, jag tror han blev professor i Ingolstadt, och han fick många av sina följare där i början. Mm. Men grejen är den att inom inte allt för lång tid så blir Frankfurt hans starkaste fäste bland illuminaterna. Och det är en väldigt tydlig indikation på att det var där, eller det berodde på att du hade då Rothschild där. Mm. Mm. Sen har vi då en hel del, ja, det är ju faktiskt, ja. Nej, jag skulle säga, var det där som Illuminati växte sådär snabbt? Ja, det kan man nog säga att det var, för det var en av deras absolut starkaste fester. Man fick ju fäste i London också, vilket återigen är en typisk grej som kopplar det här till Rothschild. Ja. Och Manchester, det var där man hade flera av planerna senare. Och Manchester var ju ett ställe där Rothschild hade sina textilfabriker. Just det. Så att okej, det där kan man ju säga att ja, men det är bara tillfälliga samband. Men det är ändå rätt märkligt att man följer med Rothschild ut i världen på något vis här. Och det är också som vanligt alltid lite mer trovärdigt när det är judarna själva, som både Antelman och Barry Shamish, ska det väl uttalas, antar jag. När det är de som då är källor, för det är de som har framhållit att fakta avseende Illuminati och CFR, Council of Foreign Relationships, och andra hemliga organisationer visserligen då oftast hade etniska judar som offer snarare än som förövare. Det är ju förvisso sant. Alltså det är ju den judiska, den troende judiska, sefardiska, alltså judendomen. Man brukar säga ortodoxa också, men de här judarna som kommer då, semiterna i Israel, de har ju inte varit delaktiga egentligen i den här historien. Det är ju alltså kasarjudarna som kommer in i Europa och blir del av Ashkenazi, och sen kommer de till Israel. Mm. Och det är där de träffar på de så att säga ursprungliga igen. Ja. Och det är många i den delen, eller med den här trossatsen, som vänder sig inte minst mot sionismen, som inte alls ansåg att den är rätt. Nej, den precis. Är lika lite rätt enligt judiska koncept som enligt den kristna religionen. Mm. Så det där är ju helt rätt. Men det är fortfarande så att de här, inte minst då de här judiska forskarna, konstaterar just Rothschild och den här bankmaffians väldigt tydliga judiska koppling. Ja. Den finns ju där hela tiden. Det är pengarna som har tagit dem in i alla de här sällskapen. Ja. Som då ursprungligen jesuiterna, inte minst,
och då via katolska kyrkan var med och startade. Men pengarna har fått in de här oerhört betydelsefulla, inflytelserika personerna i det här. Ja. Det är så jag skulle vilja säga att man nästan bör. Man bör nog se det som hel. Det är så att säga den grundläggande förklaringsmodellen på varför det här har blivit som det har blivit. För idag ser man ju då att det är etnicitet B på alldeles otroligt övervägande många stolar i... De flesta höga posterna skulle jag säga i världen. Ja. Faktiskt, det skulle vi kunna göra ett program om. Det... Var de faktiskt sitter. För att det måste man ju få ifrågasätta hur det kan komma sig. Och det här är ju förklaringen. Ja. Här har vi en början till förklaringen. Ja. Jag ska, alltså den här djävulstyrkan, innan vi går riktigt in på vad som är då djävulstyrkan, så kan vi ju konstatera då att Balfouravtalet, kommer du ihåg det? Ja, det tog vi upp i förra. Ja, någon av dem tidigare, jag kommer inte ihåg vilket avsnitt, men det var ju ett väldigt märkligt avtal. Ja, men var inte det här avtalet mellan britterna och Rothschild? Mm. De knöt ett avtal om att Israel skulle få mark, alltså judarna skulle få mark i Israel. Det som nu är Israel, ja. Det som är nuvarande Israel. Precis. Och det knöt man fast att man liksom inte hade med den här markdelen att göra. Nej. man kunde knyta det avtalet eller lova ut den här marken ändå, så att säga. Trots att... Det bodde ju palestinier där också. De bodde där och formellt var det faktiskt Turkiet, ottomanerna som då bestämde. Just det. Mm. Och det kunde man då. Och som sagt var den här Herzl då som var så att säga sionismens försgrundsgestalt. Han tog ju snarare då idén till sig att man skulle starta det här i Östafrika istället. Ja. Att man skulle placera... Och det hade ju faktiskt varit mycket, mycket bättre. Det hade nog det. Då hade vi inte haft den här långrandiga ondskan som vi har sett i Israel. Vi kan konstatera att så här i efterhand så är det väl uppenbart för alla att det fanns ju ingen plats som skulle kunna leda till större och mer varaktiga och svårlösliga för den delen att säga olösliga konflikter än den man valde. Precis. Och varför man då valde den? Kan du gissa vem som ligger möjligtvis bakom den tanken? Jag skulle säga att det handlar om olja. Ja, och vem gillar olja? Rothschild. Såklart. Gillar olja. Ja. De hade alltså en hel del koncessioner i Iran på den här tiden. Och nu var ju då så att Turkiet, de var ju knutna till tyskarna. Och däremot så då tänkte ju Rothschild att om man då ger England och Frankrike en massa lån. Mm. Återigen. Som då skulle komma från USA. Ja. För man skulle då på det här sättet få med USA in i konflikten. Ja. Och på Englands och Frankrikes sida. Och dessutom är det så att genom att de här lånen var så enormt stora. Ja. Så blev det lite som idag. Too big to fail. Det vill säga bankerna som då hade lånat ut de här pengarna. Som förvisso var Rothschilds egna. Ja. De skulle ju bland annat, men till stor del. De skulle ju få sådana problem. Så att det skulle ställa till enorma problem för USA. Om de gick i konken. Mm. Så redan där hade man den här utpressningsmöjligheten. Mm. Och Woodrow Wilson som var president i USA då. Han sa ju ja till det här. Också möjligen då på grund av utpressning. Därför att han hade då, som jag tror jag nämnde, en utomäktenskaplig historia. Mm. Där han då sen fick lån av en etnicitet B. Som då gav honom de här pengarna för att betala det här. Men då hamnade ju så att säga den här utpressningsmöjligheten plötsligt hos den som gav pengarna. Ja. Och om Rothschild låg bakom det eller inte, det vet vi inte. Men poängen är i alla fall att strax efter att det här lånet hade skett. Ja. Så inte bara det här hände utan det här kom ju lite senare. Men det var ju den här Fed också. Ja. Centralbanken som bildades då. Just det. Och det var inte Woodrow Wilson glad över att han hade varit med om sen efteråt. Han skrev faktiskt det. Han var mycket, mycket negativ till att han hade begått det här misstaget. Mm.
Ja, i alla fall. Så det här, alltså man kan bara konstatera att okej, djävulsdyrkare eller inte. Mm. Men om man var djävulsdyrkare så måste man ju ändå säga vilket fullträff att placera i Israel där man gjorde. Ja. För vilka konflikter? Och, det är ju medveten ondska att göra på det sättet. Ja, det skulle i alla fall kunna vara det. För det är ju svårt att hitta ett bättre sätt att verkligen utöva ondska med det här. Jag skulle säga alltså att det finns ju ett antal faktiskt riktigt goda argument för varför man då skulle kunna säga att Rothschilds och den ätten hade skäl att vara djävulsdyrkare. Ja. Kan du komma på något själv kanske? Eller? Nej, okej. Okay. alltså, nej, men det finns väl egentligen inget riktigt bra skäl kan man ju tycka. Men poängen är ju den att de hade ju faktiskt en väldigt ond verksamhet. Ongoing. Ja, ja men alltså det här med att de sålde vapen liksom, till båda sidor av ett krig. Ja. Det är ju, det här har vi ju sett pågå hur många, alltså jag skulle säga så långt bak i historieböckerna man kan läsa. Ja. Så har det ju sett ut på det här sättet. Ja, de har gjort det gång på gång på gång. Ja. Och när man gör det så är det väldigt svårt i alla fall att se sig själv i ögonen tycker jag. Ja. Utan att konstatera att det jag lever på och det jag är väldigt framgångsrik på, det är verkligen ont. Ja. Det är dumt. Mm. Men människor vill ju inte se sig själva som onda. Nej. Och då vill man kanske då hitta någon form av ursäkt eller så. Mm. Och då är det så att det har ju faktiskt djävulsdyrkarna väldigt fiffigt sett till att skaffa om man får tro vissa. Vad är det de hittar på då? Vi kommer in på det sen i nästa program. Mm. Där med symbolerna. Och, det. Och då handlar ju det om att, jag får med att det är något sånt här att när man lämnar efter sig då en symbol eller någonting som faktiskt kan antyda alltså något slags samröre med vad man egentligen har gjort. Då klarar man sig från konsekvenser eller vad var ja, det? Ja, någonting sånt verkar det vara. Men att säga att man blir förlåten tror jag är fel uttryckt. Och det är väl aldrig så att djävulen förlåter någonting. Men just det att djävulen ger en inget straff. Nej. Man drabbas inte helt enkelt av konsekvenser. Om man lämnar det här. Ja. Och det låter ju okej. Okay. Det där kan ju vara en efterhandskonstruktion för de som då vill bevisa att så här de har betett sig. Men jag skulle säga att det är väldigt logiskt att införa detta i en kult som handlar om djävulsdyrkan. För det gör ju mycket lättare för de som är med att acceptera den här kulten. Mm. Vi slipper straff, bara vi lämnar lite symboler här och liksom hintar om att vi ska göra det här. Ja, men då slipper man straffen. Ja. Och så har vi ju sett att det är väldigt mycket symboler som vi ska komma in på. Ja. Men att man behöver den här typen av lättjefulla delar av en religion. Det har vi också sett i mycket av den moderna andra religioner som då förvisso kan vara drivna av djävulen och antikrist om man får tro någon krista i alla fall. Jag menar, som New Age och de här va. Det gör som du vill, du kommer alltid undan och du kan så att säga bara du så att säga ber om förlåtelse på slutet så är du förlåten. Mm. Det är inga problem. Mm. Det är för den, det är inte, alltså det här är verkligen för människor som inte orkar ha en högre moral själva. Ja. Så att jag tycker det är ganska rimligt. Och då kan man också tänka sig så att säga att de här Rothschild när de då bedrev den här verksamheten att de kom till slutsatsen. Jo men vad 17, det är klart att det måste vara djävulen som stöttar oss eftersom det går så bra. Ja. Och då vill vi, eller bör kanske till och med ge någonting tillbaka och dyrka honom. Och det här är ju då helt i linje med Lucifer-ranerna då va? Illuminati. Ja, Illuminatis antagligen högsta innersta krets. Ja. Att man då ägnar sig åt sådana här saker. Det finns en väldigt tydlig dragning och vi ser det i väldigt många av de här familjerna då. Att man har den här typen av idéer. Vi ska avsluta med det kanske. Men de bevisen, det är ju så att säga bevis i sig. Ja. Men jag tycker bara att man också måste inse att det finns en logik att ha den här typen av sekt gemensam. Mm. Vad skulle du göra om du blev inbjuden till det här och sen
tvingas delta i en ceremoni där du ser då att någon blir ritualmördad eller att det är barn som blir misshandlade eller sexuellt utnyttjade, skulle du efter att du har blivit delaktig våga eller ens vilja gå ut offentligt? Nej, men det skulle det man ju nog kanske inte våga. Man skulle nog dra sig lite grann för det. Och det är väl också så att den som gör det kanske också vet, inte minst om den här, de här människorna drar sig inte för någonting. Nej. Så att det är på allvar att man vet att kan de göra det här så kan de också ta livet av mig. Jag bör akta mig. Eller min familj eller vad som helst. Liksom. Ja, exakt. Och det är ju det som de pratar om. Så jag tror att man kan... Men sen är väl också väldigt mycket upplåst på såna här hållhakar. Att man liksom... Man låser upp människor med hjälp av hållhakar. Man skapar det. Ja. Det är också ett mönster som vi ska ta i nästa program också. Just. Att det är inte nödvändigtvis så att de här människorna ens frivilligt har varit med om det här. Nej. Utan de har kanske varit drogade eller de har blivit överrumplade. Man har arrangerat det så att de har hamnat på bilder tillsammans med det här. Exakt. Som sen ser väldigt komprometterande ut. Ja. Oavsett om de har deltagit frivilligt med hull och hår eller varit till drivande aktivt. Det räcker med att du ser ut som om du har varit med. Ja. Så kan det se illa ut. Och då kan du ju förstöra ens liv om det skulle komma ut. Ja, och det är så att säga ena sidan. Och den andra sidan är då belöningen om du istället deltar fullt ut. Som vi hade då någon i det här programmet som var en sån här... det var någon form av visselblåsare som hade på väldigt hög nivå fått löften om oerhört stora ersättningar helt enkelt om han gick med. Jag kommer inte ihåg vad han hette, men han finns med i det där programmet och vi lämnar länk till det också. Jag skulle säga också att kulten slutligen, det är logiskt att man också på det sättet kan föra in andra som inte är ens släkt. Och binda dem, knyta dem väldigt, väldigt hårt med det här. Mm. Så att, nej, men djävulstyrkan i sig låter ju helt absurt och konstigt. Men när man dissekerar det lite grann närmare detalj så får man då en känsla av, skulle jag säga, att det här är fullt logiskt. Mm. Och det som då är, så att säga, historiken bakom det här, det kan faktiskt vara muslimerna. Som kom in på en släng här. De här assassinerna som var alltså en mördarkult. Mm-hmm. De var kända för sitt dödliga våld. Och det här var alltså muslimer. Och deras namn, assassiner, det har ju gett det engelskans ord för mördare, assassin till och med. Mm. Så att, och de i sin tur hade alltså en lag, eller ett budord som heter då ingenting är sant och allt är tillåtet. Och det där är ju nästan ordagrant det som sen då kommer ut i en av Illuminatis delar där som heter Ordo Templi Orientis, ja, precis. OTO. Mm. Ordo Templi Orientalis, så heter det. Det här är alltså en ren djävulstyrka sekt. Men jag vet att du hade tittat på dem för några år sedan eller vad det var. Va? Mm. Kommer du ihåg då vad man skrev om Aleister Crowley? Men han fick ju en utmärkelse, ett pris för att vara den ondaste mannen on earth. Eller hur var det? Var det inte så det var? Ja, jag har för mig att det kanske inte var något pris, men han utnämndes i alla fall till det av pressen eller någonting sånt där. Och det roliga eller märkliga skulle jag vilja säga, när jag nu tittar på det här idag och läser om honom i Wikipedia och läser om OTO i Wikipedia, så är det så svårt att hitta fördömanden av honom på det sättet. Mm. Så bara på, om det nu kan vara 6-7 år sedan eller så. Ja. Ja, bara på den tiden så verkar det som att man har förändrat synen på den här mannen. Vilket är rätt kusligt. Ja.
För det här Wikipedia speglar ju vad etablissemanget tycker om saker och ting. Det har vi lärt oss. Och Aleister Crowley, han var i alla fall till alldeles nyligen då, så var han en väldigt ond person. Och det finns ju då ett och annat citat ändå i Wikipedia där man skriver då att jo, men han kunde vara, om han ville, så kunde han vara väldigt grym. Ja, men de ger inga exempel. Nej. Och det är världens ondaste man, det är långt ifrån, va. Men OTO, det är i alla fall, när det startade så var det en del av Illuminati. Mm. Det var definitivt en del av Illuminati. Och sen så förändrade han det här. Men på vilket sätt förändrade han den? Jo, han tog in det här telema som är egentligen en avbild av de här gamla gnostiska och kabbalistiska idéerna. Det är liksom inget annat. Det är rakt av djävulstyrkan som vi skulle definiera det. Det finns liksom inget annat. Nej. Och då kommer vi till de här, ska vi ge några bilder här också på vad de faktiskt har sysselsatt sig med. City of London är ju en av de här stadsstaterna som vi pratar om, Vatikanen och Washington DC och andra. Runt omkring City of London så står det 14 statyer av drakar. Mm. Och så har man också den här bilden här som ni ser, där man då har ett ordspråk som egentligen då går ut på just detta, att man förlitar sig på djävulen. Alltså draken är då en slags symbol för City of London. Och för djävulen. Ja. Både och. Ja. Ja. Mysigt. Det är honom man förlitar sig på. Ja. Och det är ju väldigt märkligt, kan man tycka. Eller så kan man tycka att det där är bara blaha och det är lite larvigt. Så det är okej då, vi skiter i det då. Och så tittar vi på den här festen istället då. Ja, det här är... Ja, vad ska man säga om det här? Skulle du vilja gå på det här partiet? Nej, jag blir ju mörkrädd alltså. Ja, men det är vad är det de ägnar sig åt? Ja. Det är fullkomligt absurt. Ja, men man tror inte att det är sant alltså. Och här sitter väldigt kända människor ur Hollywood som vi ska prata om nästa. Ja, visst. Vad är det de här människorna egentligen tror att de gör? Förstår de inte att det här är helt absurt, att det här är äckligt, att det här är... Man undrar. Ja. Och de här... umgås då och leds de här så kallade, vad kallar de här festerna? Det var någonting. Spirit cooking. Spirit cooking var det. Och sen vet jag att de har haft någon som någon så här cannibal party. Mm. Mm. Jag vet att de har någon blandning som är typ sperma, bröstmjölk och något mer. Alltså det är skitäckligt. Och det här är någon slags dryck som de dricker. Ja, det här är den här, vad heter han, kompisen till Hillary Clinton, va, i Pizzagate. Vad heter han? Podesta. Ja, just det. Podesta. Det är ju två bröder. Och hon, den här, vad är hon, serb? Det Marina låter Abramovic. Det låter möjligt som att hon kommer därifrån, ja. Ja, hon är ju en... konstnär, jag skulle säga satanist. Hon håller på med väldigt märklig konst. Det är alltså, och hon kan stänga in sig i en bur, sen ska den fyllas med vatten och folk ska se på, och hon gör såna här, hon håller någon slags kurser eller någonting i det här. Framförallt för kända personer. Lady Gaga är ju en som har framträtt väldigt mycket med det där. Och hon är... Hon har ju också, verkar ha en relation till Rothschild. Ja, det har hon ju här som ni ser på den här bilden då. Tillsammans med baron Jakob Rothschild så står hon framför en tavla, och den kallas för, väldigt känd tavla som kallas för Satan Calls His Armies Forth from Hell. Det här är alltså absolut säkert ingen slump. Ni kanske tror att det är så. Ja. För det är så vi andra kanske fotograferar oss lite grann här som där sen. Men när såna här bilder kommer ut så är det därför att man vill associeras på ett visst sätt. Ja. Det är medvetet. Och grejen är att om man inte är intresserad av det här så är det ju ingen som reagerar över. Nej, det skulle det inte vara. Nej, så för många faller det bara mellan ramarna. Men det är ju faktiskt helt sjukt.
den här baronessan Philippine de Rothschild heter den här, om jag förstår rätt i alla fall, är det så att hon då låter sig avbildas på flera fall med det här halsmycket där man tydligt ser en ett djävulshuvud. Ja. Det är också en sån här sak som inte vem som helst skulle ha på sig. Nej. Men om man har på sig det så är det kanske för att vara lite provocerande. Om en sån här person har det på sig så är det ju uppenbarligen så att man skickar signaler. För man gör inte det utan att vara medveten om att allt man gör och ser ut som och säger, allt skärskådas. Ja. Och jag tycker om vi avslutar det här, och för sen ska vi mer in på det här med symboler i nästa avsnitt. Men om vi avslutar då med den här Lasco Project, en havskappseglare. Och alla vet ju att det här är enormt mycket pengar som ligger i de här farkosterna. Mm. Det är alltså antagligen en av de mest exklusiva reklamytorna som existerar. På seglet, ja. Ja. Och då har Rothschild som driver det här projektet och vars havskappseglare det råkar handla om. De har låtit Cleo Peterson designa det här. Ja. Och det ser man ju nu att det är då lite figurer här på det här seglet som ser en smula uppseendeväckande. Men det är ju ännu mer tydligt om man tittar på Cleo Petersons annan konst som vi kan se här ett par exempel på. Mm. Och vad säger du? Nej, men det känns ju som riktiga djävulstyrkare. Alltså grejen är den att det här är under alla förhållanden helt säkert inte så att det är en slump. Nej. Man tänker otroligt noga över vad man vill ha på seglet. På det här seglet. Ja. Och så låter man den här mannen då designare, och all hans konst går ut på egentligen att de här vita figurerna misshandlas, dödas, förnedras, våldtas. På alla sätt är det de svarta figurerna som då dominerar och gör det här på det här otroligt vidriga sättet. Mm. I den här konsten som den här konstnären uppenbarligen står för, då gör också Rothschild det. Ja. Så för mig är det här i alla fall slutsatsen att nej, men de är djävulstyrkan. Ja. Kan det vara på något annat sätt? Nej. Nej. Och jag ska säga det en sista sak om hon, Marina Abramovic. Jag läste att hon fick något erbjudande av han, Ukrainas president Zelensky. Att hon skulle bli någon slags ambassadör för att bygga upp skolorna där. Så att man kanske inte ska sätta in ungarna i ukrainska skolan framöver. Nej. Nej, jag tror faktiskt att så får det inte bli. Men det var en hel del satan i det här programmet. Ja, man kan bli lite konfunderad. Men som sagt, vi får väl ännu mer bildbevis på det i nästa. Ja, det får vi. Men du, tack för den här lektionen och umgängesrätten. Ja, tack själv. Och det var kul att ni ville titta på också. Hoppas att ni kommer tillbaka och titta på oss när vi går igenom underhållningsindustrin och ser om vi då kan möjligen se ett samband med det här, och att vi kanske även då konstaterar att det är lite för mycket för att bara vara en slump. Ja. Det är det som är grejen. Exakt. Ja, vi dyker ner i Hollywoodträsket nästa gång. Det gör vi. Ha det bra. Hej. Tack. Hej.